Ik kan u de herus landsrits af voor Jessen. Ja, de heer. Mijn naam is Kalle Kolfert. Kan je vertalen bij advocaten? Ja. Værsgo. Ja. Ja, wist je, dörren. Ja. Ja, værsgo og tag plads. Tak så meget. Tak, tak. De vil tale med mig. Mere? Nej, med advokaten. Ja, det er mig. Landsretsafører Else Jessen. Ja, så. Kalle Kolfert. Ja, det sagde de før. Hvad så? Jeg siger, de sagde Kalle Kolfert før. Jeg sagde Kalle Kolfert. De præsenterede dem og sagde Kalle Kolfert. Derfor, at jeg hedder Kalle Kolfert. Else Jessen. Kalle Kolfert. Jo, jeg kom just ifrån Stockholm med flyg. Därför att, ja, därför att jag måste vara i Köpenhamn idag. Ja. Så min fästmö, hon reste från Stockholm igår kväll med tåget 7.25. Nej, 7.27. Ja, jag minns inte om det var 7.25 eller 7.27. Men jag minns att hon inte sa adjö till mig. Mm, varför gör hon inte det? Därför att vi ska gifta oss. Men hon vill inte bo i Korpilombolo. I vad? Korpilombolo. Och jag måste stanna i Korpilombolo. Vad är Korpilombolo? Det är den vackraste platsen i hela Sverige. Ja, i hela världen. Granskogar så långt ögat ser. Vet ni inte att Korpilombolo tog första priset i den stora tändsticksutställningen 1951? Nej, det anade jag inte. Ja, så. Ja, då känner ni inte Korpilombolo. Men det gör min fästmö. Och hon vill inte bo där. Det är därför hon har rest till Köpenhamn. Och det är därför de har kommit här till. Ja, så mamma sa att det var bäst. Fruntimmer är fruntimmer, sa mamma. Och när de blir förbaskade på en kar så blir de lätt svaga för alla andra. Nej, det är nog ingen lite hasarderad teori, va? Nej, jag känner min fästmö. Hon har stora anlag för att bli svag. Var befinner deras fest, deras förlovade sig i ögonblicket? Det är ju det jag inte vet. I villan så hänvisar de mig till förläggare Stenbeck. Och herr Stenbeck hänvisar mig till er. Ja. Ni är herr Rodians advokat, sa han. Herr Rodian? Ja, så mamma menar att Anna-Lisa, hon sökte nog upp sin morbror när hon kom till Köpenhamn. Är deras förlovade herr Rodians niese? Ja. Det är ju omöjligt. Hon är kun 12 år. Nej, Anna-Lisa är 24. Men jag kan ju inte hitta henne! Ett ögonblick. Var ringade min man fra för? För barn. Det var Christiansen. Tack. De säger deras festmö, deras förlovade är mycket svag överfor män. Förbaskat svag. Nu tror jag det är bäst vi tog och henne får en drink. Mens vi talar om tingene. Ja.